Sockerbakare här bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar lågor med socker på. Och i hans fönster hänger julgransaker, hästar, grisar och pepparkakor. Och är du snäll så kan du få, men är du stygg så får du gå. Den är kort. Den är kort, den är kort. Han är väldigt sämnisam. Han var all... Nu är det så att vi tar detta i repris. Julia, är du med? Är du med? En sockerbagare här bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker på. Och i hans fönster hänger julgransaker. Och hästar, grisar och pepparkakor. Och är du snäll så kan du få. Men är du stygg så får du gå. Varför har du ätit pepparkakor idag? Har du ätit pepparkakor idag? Ja. Varför det? Har du bakat dem själv? Ja. Jaså. Ska... Men alla var det så snäll så han fick dem. Bam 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 bam